Hej, Emma Zackrisson här. Den 15 augusti är det dags för min tävling Emma Z Invitation. I år så kör vi en liten ny variant på tävlingen, då det är både en lagtävling och en individuell tävling. Så har man ingen kompis så kan man anmäla sig individuellt och bli ihoplottad med en ny trevlig bekantskap. Jag hoppas att vi ses den 15 augusti på UGK. Välkomna!